Hej på er, då är det den 8 december och det är dags för en ny lucköppning här på Atensias Facebook-sida. Idag ska vi spela en låt. Om ni tänker på Lady och Lussen, Kalankas jul klockan 3, när de sitter där och puttar köttbullar framför sig. Vad sjunger de då? Jo, de sjunger Bella Notte. Och det har en av våra artister gjort och med den äran ska jag säga, för låten har snart en 500 000 streams och är en jättepopulär låt på Spotify. Och det kan man förstå när man lyssnar på den. Den spelades in i Nashville för ett par år sedan och Mona Gustafsson, Mona G, la sången på den i Sverige och det har blivit en riktigt fin liten julhit för henne, så det är jättekul. Här kommer dagens jullåt, Bella Notte med Mona G. Denna natt, denna ljuvliga natt, som vi kallar Bella Notte. Se vilken syn, alla stjärnor i skyn, som vi kallar Bella Notte. Strål ska rinna.